I helgen återvänder Bruce Springsteen till Sverige och Ullevi för två spelningar. Tidigare har det rapporterats om att Springsteen vill äta mat från Leif Mannerströms restaurang. Och sångaren tros boka bord på samma restaurang även inför det kommande besöket. Det här rapporterar Göteborgs-Posten. Och nu avslöjar Mannerström också att Springsteen gillar att äta midsommarklassikerna färsk potatis och sill.